Instinkt och fortplantningsförmåga är något som alla livsformer har gemensamt. En livscykel kan vara kort, som hos dagsländan. Längden på deras livscykler varierar mellan en halvtimme och några dagar. Dess huvuduppgift är att fortplanta sig. Andra varelser som jättesköldpaddan verkar kunna bli uppåt 200 år gammal. Bryggödlan lever bara på Nya Zeeland. Enligt uppgift kan den bli över 100 år gammal i fångenskap. Och vissa träd, som bristlecone-tallen och mammutträdet, som båda växer i USA, är kända för att bli mellan 3500 och 5000 år gamla. Men oavsett hur länge de lever så fortplantar sig de flesta organismer på ett eller annat sätt. Fortplantning kan vara asexuell eller sexuell. Vid asexuell fortplantning sker inget utbyte av genetiskt material. Avkomman växer från en cell i en föräldraorganism. Det sker ofta genom fragmentering eller avknoppning och resulterar i en avkomma identisk med föräldern. Encelliga organismer som arkéer, bakterier och protister förökar sig asexuellt. Asexuell reproduktion förekommer i ett antal olika former. Celldelning är vanligt bland encelliga organismer som till exempel bakterier. Celldelning innebär att en cell förökar sig genom att delas i två eller fler separata celler som då kallas dotterceller. Prokaryota organismer som saknar cellkärnor genomgår en relativt enkel celldelning. Många bakterier förökar sig mycket snabbt. Flera miljarder celldelningar kan ske på en timme.